قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Vi ber om ursäkt för alla som läser Koranen, inshallah. Vi hoppas att vi inte stör dem och vi hoppas att vi alla får belöning i den här stunden. Eftersom vi har en föreläsning på svenska, så inshallah vi måste använda mikrofonen för att systrarna ska höra. Så vi ber om ursäkt, inshallah, om vi orsakar någon större moment för någon, inshallah. Sedan, vi säger alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إذا vilken dag är det av Ramadan? 16. Mashallah, tabarakallah. Så det betyder att vi har redan kommit till mitten. Vi har kommit till mitten. Ibland när man kommer i saker och ting i mitten eller så här, så tänker man att okej, jag har hållit på ett tag, så jag vill, Alexander, jag har hållit på ett tag, så vad vill jag göra nu? Jag vill liksom, jag har hållit på bra ett tag, jag ska dämpa ner lite. Men när det gäller sådana saker som tar en till Allah subhanahu wa ta'ala, så Allah subhanahu wa ta'ala beordrar, ju mer du är närmare din Herre i någonting, desto mer ska du kämpa och skynda dig. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, när han pratar om dunya, när han pratar om dunya, när han pratar om att äta och gifta sig och klä sig och skaffa ekonomin, vad säger Allah subhanahu wa ta'ala efter a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Okej. Allah subhanahu wa ta'ala, när han pratar om att det är någonting som handlar om dunya, om att till exempel skaffa sig försök att ha ekonomi och så vidare, han säger famshu fi manakibiha. Famshu, gå, ta det lugnt, ni behöver inte skynda på. Varför? För att Allah subhanahu wa ta'ala har garanterat våran rizq. Han har garanterat för oss våran rizq. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala sa: "Wa fi as-sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Fa wa rabbi as-sama'i wal ard innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun." Din försörjning, din rizq som finns, den är redan garanterad. Du ska bara, som Allah subhanahu wa ta'ala säger, göra anledning. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Men när Allah subhanahu wa ta'ala pratar, när han pratar om jenna, när han pratar om akhira, när han pratar om paradiset, Allah säger wasari'u. Han använder en annan moment, ett annat sak. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'adha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah säger wasari'u. Varför? För att det handlar om paradiset. När det gäller dunya, det är redan garanterat. Det är redan bestämt att du ska få din försörjning. Vilket som. Vilket som. Hur som. Vad sa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Man ja'ala alham. Den som gör hans mål dunya. Vad sa profeten? Han kommer få ifrån dunya i slutet av hadithen det som Allah har bestämt för honom. وَلَنْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا قُدِّرَ لَهُ. Han kommer inte få ifrån dunya någonting mer än det som Allah har bestämt för honom. Men när det gäller Allah, så ska man skynda. Allah säger وَسَارِعُ. Skynda er. Som Ramadan nu. Det är en chans att skynda. Skynda till vad? Till förlåtelse. Skynda till att bli en av dem som Allah befriar deras nacke ifrån Jahannam. Varje dag i Ramadan, inte bara Laylatul Qadr. Folk, de koncentrerar sig på Laylatul Qadr. De tänker 27, 21, 29, 25.
Leilatul Qadr. Okej, det är jättebra. Leilatul Qadr är en stor chans. Men varje dag, varje natt av Ramadan, som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, Allah subhanahu wa ta'ala befriar vissa tjänare ifrån Jahannam. Inna lillahi utaqa'um minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala, han har folk som han befriar ifrån Jahannam i varje natt av Ramadan. Så en av sahaba frågade profeten sallallahu alaihi wasallam. Han sa, ja Rasulullah, är det i slutet av Ramadan? Profeten sa, har du sett när en jobbar, får han inte sin lön i slutet av sin dag? När en jobbar dagsjobb, får han inte det? Så som du bryter fastan och du har fastat alla de här timmarna, så Allah subhanahu wa ta'ala av hans barmhärtighet att också det finns folk varje dag av Ramadan när vi bryter fastan och efteråt i Taraweh, det finns folk som Allah väljer dem. De här lyckliga människor, vad är det som händer med dem och Allah gör att vi av dem? De befrias ifrån elden. Allah subhanahu wa ta'ala befriar deras nacke ifrån elden. Ya'tiqhum minan nar. Så om vi går tillbaka till våra ord, eftersom vi nämner saker i Koranen, för det här är månaden av Koranen. Shahr Ramadan, alladhi vad? Unzila fihi al-Quran. Den här månaden, det var då Koranen, profeten sallallahu alaihi wasallam, Allah började ta ner den till honom. Så därför, det är den månaden som man ska också försöka reflektera Allahs bok. När det gäller dunya, Allah säger famshu fi manakibiha. När det gäller paradiset, Allah säger wasari'u. När det gäller att göra tauba och återvända till Allah, för det är grunden. Om du vill ha paradiset, så är grunden att du fixar din kontakt med Allah. Allah subhanahu wa ta'ala säger vad i Koranen. Han säger fafirru ila Allah. Firru, vet du vad firru betyder? Yani, har du sett när någon fly? När en person ska fly. Vi säger att det kommer in ett lejon här. Vi alla ska fly, hur? Fly, så alla springer. Hur springer man när man flyr från någonting? Man kutar för livet, eller hur? På göteborgska, yani. Man kutar för livet, eller hur? Men Allah subhanahu wa ta'ala säger till dig, fafirru ila Allah. Det betyder fly till mig. Vad ska du? Vad ska du fly någonstans? Allting som du fruktar, allting som du är rädd för, allting som du känner att du är rädd för att det ska liksom hända dig någonting på grund av, du fly ifrån det. Förutom Allah subhanahu wa ta'ala, när du är rädd för honom, när du vill liksom att han ska förlåta dig, när du känner att du har varit gjort något misstag, eller du vill att han ska ge dig en plats eller så, du måste fly till honom. Man fly ifrån allting, men Allah subhanahu wa ta'ala, man fly till honom. Till Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför ulama säger, ulama i tafsir, de säger, kullama kana al-abdu billahi a'raf kana min Allah akhwaf. Varje gång, hela tiden, när en tjänare lär känner Allah ordentligt, när han vet vad Allah subhanahu wa ta'ala betyder, vad är Allah? När han vet Allah subhanahu wa ta'ala, han får mer och mer det här gudsfruktan och rädslan från Allah. Varför? För att han vet att det är Allah subhanahu wa ta'ala, han som ser, han som hör, han som har makt om dig vad än du är. Allah subhanahu wa ta'ala, hans makt, hans syn, hans hörsel, han är, vad än du är, han kan ta dig. Vad än du är, Allah subhanahu wa ta'ala kan nå dig. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, även om ni är i höga platser, i höga borg, jag når er. Så inshallah, låt oss nämna några verser av Koranen för att påminns om Allah subhanahu wa ta'ala. För att den här månaden, vad är det vi vill, mina ädliga bröder och systrar som hör oss? Vad är det vi vill av Ramadan?
Ramadan är inte en pantningsmånad. Det är inte så att de pantar vikt. Det är inte så att de bara känner, mashallah, magen har gått ner. Alhamdulillah, det var svårt att få ner den hela året. Nu går det att ta ner den. Det är inte det som är meningen. Det är inte meningen att du ska välja olika maträtter som yani, har blivit bundna med Ramadan. Yani, vissa maträtter, vissa soppor i vissa arabiska länder och andra länder, det är liksom Ramadan-soppan, Ramadan-maträtten. Vad vill du äta idag? Jag vill äta den där soppan, den här maten. Det är inte meningen med Ramadan. Vad är självaste meningen med Ramadan? Allah säger i Koranen, لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ يعني kanske كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامِ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Fastan har blivit för er så som det var för dem som är före er. Vad är meningen, ja Allah? Så kanske ni må fruktar mig, säger Allah. Så kanske ni må frukta mig. Och du ska inte känna dig det här med att det är långa dagar och nu vi fastar i ganska långa dagar, att det är någonting. Sahaba radiyallahu anhum, de hade mycket mindre än vad vi har vid iftar. Vi väljer mashallah på mycket vid iftar. Men de radiyallahu anhum, en daddel, två daddel, tre daddel, sju daddel. Många av dem hade det här som iftar. Och ändå så, de fastade. Och de älskade att fasta och fortsätta fastan till suhur. De älskade att till och med förlänga det här till suhur. Tills profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nämnde till dem en hadith. Vad sa profeten till sahaba? Ma dhalal abdu bi khair ma ajjala al-iftar. Du vet, sahaba, de vill bara göra det bästa. Så när profeten sa till dem, det bästa är att bryta fastan exakt vid solnedgången vid maghrib, då var de sådana som skyndade på att bryta fastan då. Men annars, vissa av dem, de ville nästan förlänga fastan till suhur. Varför? På grund av sötman av iman. De kände av det här att fasta, att känna av att man är hungrig, fast ändå så jag gör en dyrkan. Jag gör en ibada till Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, eftersom jag sa att den här lektionen ska vara utvalda verser ifrån Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala säger, Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. الله سبحانه وتعالى سير إذن هذا الشيء نبقى سفنسكا تدوم سمينت في شطور أروبسكا. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الله سبحانه وتعالى أبهير upphöjer sig själv och säger till dig att det är jag som har den kompletta styrkan, den kompletta makten. Och det är han subhanahu wa ta'ala som är mån om att kunna göra allt. Och vad har det här med Ramadan att göra?
För att som de lärda säger, Ramadan är en chans att lära känna Allah. När du fastar och ingen annan vet att du fastar förutom Allah. För att du kan gå in i toaletten, du kan dricka. Du kan till exempel vara en person som bor ensam och du kan äta. Du kan vara en person som jobbar någonstans där det finns inga muslimer. Och du kan ta en sak och äta där och ingen ser och ingen vet av muslimerna. Så fastan, att du fastar. Och du vet att Allah subhanahu wa ta'ala är den som har den makten att se dig vad du är. Vad än du är. Vad du gör. Så egentligen som de lärda säger, hela Ramadan, det betyder att du försöker förstärka kontakten mellan dig och din Herre. Att du inte äter, att du inte har samlag med din fru från fajr till maghrib, det är inte det som är meningen med Ramadan, förutom det här är en chans att kontrollera dig själv i Allahs nöjelse. Jag äter inte, jag dricker inte, jag har inte samlag med frun och jag håller mig ifrån allt det här. Varför? För att Allah ser mig, för att Allah ska bli nöjd, för att det är haram, för att det inte är tillåtet. Så allt detta betyder vad? Du bygger en kontakt mellan dig och mellan din Herre. Som är meningen med vad? Med hela Ramadan. En gång profeten sallallahu alaihi wasallam, för att nämna en hadith. En gång det var en sahabi. Denna sahabi, radiyallahu anhu arda, han heter ett namn som kanske låter ganska så här. Han heter Lu'ba. Det är hans namn. Den här sahabin, han var en son som bara tänkte på Allah. Som många, alla sahaba var så. Men han har en speciell historia. Han tänkte i sina handlingar på Allah. Så en gång han bad Qiyam al-Layl. Är det någon som ser det i Qiyam al-Layl vad du säger? Ingen ens ser om du säger ny sujud. Men han var också i natten. Så han bad Allah och gjorde en dua. Mellan han och mellan Allah. Kontakt. Det är det vi vill, mina bröder och systrar. Att vi ska gå ut från den här skolan som heter Ramadanskola med en stark kontakt till Allah. Så att vi ska klara av alla prövningar som kan ske efter Ramadan. Så att när någonting händer efter Ramadan, när efter Ramadan du går i skolan och den där tjejen säger till dig, kan jag få ditt nummer? Du ska tänka, Allah ser mig. Så som jag fastade, jag åt inte, jag drack inte. Och jag visste att Allah ser mig. Jag kan inte ge henne mitt nummer. Varför? För att Allah ser mig. Så Abu Mahmud ska inte ge hans nummer till någon. Khair inshallah. Så det är väldigt viktigt med det här. Det här sahabin radiyallahu anhu arda. Må Allah gör oss som honom. Han gjorde dua och han var fattig. Han var en sån fattig sahabi. Ni vet när Allah, när profeten sallallahu alaihi wasallam en gång, han sa till sahaba, vem kan ge ut sadaqa? Vem kan ge ut sadaqa? Så Osman, han kom med hur mycket som helst. Och Talha kom, och Umar kom med hälften, och Abu Bakr kom med allt. Han här sahabin, han var en av dem som hade inget att ge. De som Allah nämner i Koranen, tawallaw وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَزَنًا أَلَّا يَجِدُ مَا يُنْفِقُونَ. Han grät och vände sig och gick hem för att han har ingenting att bidra med. Ingenting att ge. Och han gjorde sin dua mitt i natten mellan han och Allah subhanahu wa ta'ala. Så på fajr, profeten sallallahu alaihi wasallam sa till sahaba, vem av er är det som har gjort en sadaqa i natt? Så sahaba var tistra. Ingen har gjort sadaqa. Alla sov, alla gjorde qiyam al-layl, alla var hemma. Så profeten sa igen, vem av er har gjort sadaqa i natt? Så ingen svarade. Så profeten sa, kom ya Lu'b. Gå upp du. Vad har du gjort? Så han sa, Allah ya Rasulullah. Jag har inte gjort någonting förutom att jag lyfte min hand till Allah. Och jag sa, O Allah. Din profet kunde inte ge mig så att jag stödjer honom.
وَلَعَلَّذِينَ إِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتْ لَا أَجْدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ. Profeten hade ingenting att bidra, att ge dem, de här fattiga, för att de ska följa med honom. Så han sa, jag sa, ja Allah, din profet har inte så han kan ge mig, och jag har inte så jag kan bidra med någonting. Och sen gjorde han en speciell dua till Allah. Han sa, å Allah, jag bevittnar dig att jag ger mig själv min heder som sadaka för alla muslimer. Så den som baktalar mig eller min familj, han är fri fi sabilillah som sadaka, för att jag hade inget att ge. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa, bakhin på arabiska, det betyder kalimat istihsan och istijab. Det betyder ett ord som när man säger på svenska, oj oj oj, så här fascinerat ord, stort ord. Ha? O Allah, vid Allah, Allah har accepterat din sadaqa bland de acceptabla sadaqa, sa profeten. Sen sa profeten en hadith som jag vill att vi ska lära oss, att vi ska nå den punkten. Inna Allah, kolla vad profeten säger. Må Allah gör oss att vi går ut efter Ramadan som den här sahaben. Inna Allah yuhibbul abd, Allah älskar tjänaren. Attaqi, han som är Guds fruktig. Är det inte meningen med Ramadan? La'allakum tattaqun. Attaqi al-khafi, en Guds fruktig, en osynlig. Ingen ser hans handlingar. Det är inte så att han gör reklam för hans handlingar. Och Ramadan är en sån här månad där du fasta och ingen ser. Sen sa profeten, makhmum al-qalb. Så sahaba sa, ja Rasulullah, vi förstår vad är taqi, vi förstår vad är khafi, vi vet vad betyder en gudsfruktig, vi vet vad betyder en som är osynlig i sina handlingar, en som gör sadaqa utan att någon ser, han ber utan att försöka att någon ser, han liksom hjälper en person, han säger inte jag har hjälpt fulan, jag har hjälpt fulan. Vi förstår det, men vad betyder makhmum al-qalb? Vad betyder det, Rasulullah? För att profeten sallallahu alaihi wasallam, han var väldigt vältalig. Vältalig. Yani när arabiska diktare brukar dikta om Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de brukar säga, han är khayru man nataqa bid-dad. Han är den bästa som har talat bokstaven dad. Vet ni varför? För att bokstaven dad finns inte i något annat språk än arabiska. Det finns inte någon annat språk, den bokstaven. Så profeten var väldigt vältalig, alaihissalam. Han sa ord som inte ens sahaba förstod. Gamla arabiska ord, tunga ord. Så de sa till profeten, vad betyder makhmum al-qalb? Vad betyder det, ya Rasulullah? Han sa, alladhi la hasada fihi wa la ghilla. Ren hjärtat person. Hans hjärta, det finns ingen hasad för muslimer. Hans hjärta, det är inte full av hat, det är inte full av smuts gentemot sina syskon. Och inte bara det. Och han har ingen ghill. Vet ni vad ghill är? När du bevarar i ditt hjärta olika smuts. En har bråkat med dig för ett år sedan. Och han sa förlåt och så. Och du sa khalas, okej, förlåt. Fortfarande du sitter och tänker på det. Han gjorde så. Han gjorde så. Det här kallas ghill. Det här kallas ghill, a'uzu billah. Det är att du hela tiden älter upp. Du går inte bort. Du rensar inte dig själv. Du gör inte formatering. Du gör formatering till datan, men inte till dig själv. Så profeten sallallahu alaihi wasallam nämnde en person som Allah älskar, som vi alla försöker vara som honom. En som är Guds fruktig, som vi försöker vara i Ramadan nu. Må Allah underlätta för oss. En som är Guds fruktig. En som är osynlig i sina handlingar. Och det är meningen med Ramadan. Meningen med fastan. Varför fastan är så speciell? För att det är en osynlig handling. Varför sa Allah subhanahu wa ta'ala i hadithen, as-sawmu li wa ana ujzi bih? Varför sa Allah det subhanahu wa ta'ala? Varför sa Allah, fastan är till mig och jag belönar med den? Varför speciell? Varför fastan? Varför sa inte Allah as-salatu li? Är det inte till Allah subhanahu wa ta'ala vi ber? Svara mig. Är det inte till Allah vi ber? Det är till Allah, eller hur? Varför sa inte Allah as-sadaqatu li?
Varför sa inte till Allah subhanahu wa ta'ala att sadaqa är till mig? Varför just fastan? För att fastan är en handling som är riktigt osynlig. När du fastar, vad är det du gör? Den som säger till mig han är duktig. Vad är det du gör? Man äter inte mat. Så det du gör egentligen, det är att du gör inte någonting. Eller hur? När du fastar, du gör inte någonting. Du äter inte. Du dricker inte. Om du är gift, du är inte med din familj. Så det betyder vad? När du fastar, du avstår från saker. Du gör inte saker. När du ber, du gör någonting. Du gör rukur, du gör sujud. Om du inte gör rukur eller sujud, du rukn. Din salat gäller inte. Finns det någon som kan säga nu, jag vill göra ikhlas i min salat. Så han står så, han säger, Allahu Akbar. Allahu Akbar, subhana rabbi al-azim. Allahu Akbar, sami Allah al-hamida. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Utan att röra sig, går det? Så han måste göra någonting, eller hur? Men fastan då, måste du göra någonting? Nu till Maghrib, måste du göra någonting? Du bara måste inte göra någonting, eller hur? Om du gör någonting kanske din fasta förstörs. Om du går och äter, den förstörs, eller hur? Så därför fastan är så speciell, på grund av att det är en handling som ingen annan kan veta att du gör eller inte gör förutom Allah. Kan någon här, om en person är sjuk, vi säger att det finns bland oss en bror som är sjuk. Han är diabetiker, han kan inte fasta. Han sitter, han läser Koran, men han är inte fastande. Kan någon säga nu att han inte fastar? Kan någon se? Förutom vem? Allah. Det är därför ulama säger till och med änglarna. Änglarna kan inte garantera dig att din fasta accepterar eller inte. Förutom Allah. Den handling som innehåller mest ikhlas i att göra, det är fastan. Fastan. Det är därför profeten sallallahu alaihi wasallam säger i en hadith, كل أعمال ابن آدم يقضى منه يوم القيامة إلا الصوم. På domedagen, om du har slått en person, han kan ta lite från din salah. Ajren yani. Om du har baktalat en person, han kan ta lite från sadaqa. Ajr, alltså ajren. Om du har gjort vad som helst, personen kan komma och ta från din hasanat av de handlingar. Ta och ta och ta. Förutom fastan. Om du har fastat uppriktigt till Allah. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger i samma hadith. Personens handlingar börjar ta sig från honom. Och ta sig från honom endast tills det finns bara fastan kvar. Bara fastan finns kvar. Så Allah subhanahu wa ta'ala tar honom och ger de människorna deras rättigheter. Och ta in honom i paradiset på grund av hans fasta. På grund av hans fasta. Imam Bayhaqi, det är en stor alim. Han säger muslimerna, profeten Muhammads umma, de har två kännetecken på domedagen. Två kännetecken. En martyr, hans blod, det luktar misk, eller hur? Och en fastande, hans mun luktar misk. Hans mun kommer lukta misk på domedagen. Den här lukten som kanske är ny i dunia, men man stör sig av den. Och kanske om du pratar med en bror och han kommer nära, han ramlar, han svimmar miskin. Men hos Allah subhanahu wa ta'ala, den är mer värdefull än misk. Och på domedagen, du kommer att lukta misk i din mun. På grund av din fastan. Så om vi går tillbaka till vers där Allah subhanahu wa ta'ala säger Tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-aziz al-ghafur. Den här versen, du kan tänka på den i varje handling du gör. Varför finns jag? Varför finns jag i dunia? Vad är meningen? Ha? Vad är meningen med den här dunia? Till och med subhanallah, ulama som debatterar mot ateister. Du vet ateister?
sådana som säger att det finns inte Allah. Vad brukar ulama som debatterar med dem säger? De brukar säga, om en person har varit, vi säger, dålig, våldtäktsman, pedofil, misshandlare, tjuv, rånare, han har gjort allt, men ingen kom på honom i dunia. Ingen kom på honom. Han har levt som en prins. Och sen han dör. I hans samma, i det samma han och en välskött person, en som har varit bra, en som har varit rättfärdig, är det samma? Så hur, var någonstans ska det vara då? Var någonstans kommer det här att skiljas mellan dem? Om det inte finns akhira. Om det inte finns akhira, var någonstans kan man säga att den här dåliga är dålig och den här bra är bra? Det är därför Allah säger الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah säger till oss, jag har skapat den här livet och sen ni kommer att dö. Och det finns ingen som kan säga att han ska inte dö. Vi vet att vi lever. Och Allah subhanahu wa ta'ala har visat oss tydligt att vi ska dö. Det är därför de lärda säger, det finns ingenting som folk är så säkra på men ändå oförberedda om som döden. Alla människor, om du hämtar en buddhist, hinduist, vad än han är, ateist, alla de där ist grejerna, om du hämtar dem och säger till dem, ska de dö eller inte? Ja, alla ska dö väl. Och man, vad händer efter döden? Det är frågan. Alla vet att de ska dö. Till och med det finns en bror. En bror, han jobbar som taxiförare. Finns en bror, han är från den masjid. Han jobbar som taxiförare. Så när han brukar köra färdtjänst, ni vet färdtjänst för äldre. När han brukar köra färdtjänst, han brukar lägga på Koran. Du vet, han lyssnar själv. Han tänker, ja, jag ska lyssna Koran. Vissa lyssnar musik, han vill lyssna Koran. Så en gång en äldre kvinna anmälde honom. Hon anmälde honom till företaget. Hon ringde och gjorde anmälan. Han har inte gjort någonting, han bara lyssnar på Koran. Vet ni vad hon sa? Han lyssnar på någonting som påminner mig om döden. Det var hennes argument. Hon sa, den här killen som körde mig, han lyssnar på något som påminner mig om döden. Om du vet att du ska dö, tänk på vad händer efter. Du vet att du ska dö, eller hur? Mashallah, bra. Vad händer efter döden? Det är därför Allah säger الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Allah säger till dig, jag har gett dig livet och jag kommer att ta ditt liv. Och det här mellan dessa två, det är ibtila, det är prövning. ولنبلونكم بالشر والخير فتنة. Det är prövning. Det är prövning att du lever. Det är prövning att du är ung och stark. Det är prövning att du ska fasta 20 timmar eller 22 eller vad det är. Det är prövning. Men vad som kommer hända? Du ska dö. Så vad än jag ger dig för prövning, du ska veta att det är vad? Att du ska dö. Så lev livet. Lev livet med väntan på att du ska dö. Och mellan dessa två ska du göra som jag vill. Allah säger, "Hu al-aziz." Jag är aziz, han säger till dig. Aziz. Vad betyder aziz? Profeten sallallahu alaihi wasallam, när vissa av Quraysh ledare yani blev förnedrade och de kom så här riktigt svaga efter när de såg att islam blev stark. Ha? De kom och accepterade islam. Ni vet sahaba radiallahu anhum, när de kom in i Mekka, profeten sallallahu alaihi wasallam hade gjort dua som det är rahiq al-makhtum. Han sa, Allahumma a'mi anna al-a'yuna wal-asma' wal-absar. Han gjorde dua att Quraysh skulle inte veta, höra, fatta någonting. Så profeten kom på deras huvud, boom, och de visste inte ens att profeten var där. Ha? Vissa flydde, ville åka till Yemen, vissa så. Vad sa profeten? När han tänkte att de kommer komma tillbaka som muslimer, så ingen ska förnedra dem och säga till dem, ha, vad händer idag? Kom hit. Profeten sa, irhamu aziza qawmin zal.
Profeten är rahma. Han är bästa beteendet. Han är barmhattig. Han har bra akhlaq. Han säger, yani, var snäll mot en som är aziz som har blivit förnedrad. Ni behöver inte ta honom på pannan och säga till honom, kom din... Nej, han kom som svag, khalas, han kom. Så izza, walillahi al-izza, Allah har izza. Allah har styrka, har makt, upphöjning. Det är Allah. Så Allah säger till dig, jag har skapat till dig, jag har skaffat till dig den här dunya. Jag har tagit dig här. Och jag kommer att ta ditt liv. Och det här är prövning. Och jag är den som är aziz. Men Ghafur, han säger till dig, jag är aziz, men inte aziz som gör batsch. Det är inte så att jag är, bara för att jag är aziz, Allah säger bara för att jag är aziz, det betyder inte att jag ska bara ta dig så. Nej, jag är Ghafur. Jag är Ghafur. Det är därför hadith Qudsi. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala i hadith Qudsi? Han säger, يا عبادي لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا أتيتك بقرابها مغفرة. Om du kommer till Allah med jorden full of synder, du har gjort allt möjligt, säg inte till mig det eller det, lägg vad du vill på listan, allt, men sen du möter Allah och du har inte gjort kyrk. Du har inte gjort kyrk. Du har inte lagt någon vid sidan av Allah. Det är därför Luqman, när han ger sin son råd, han säger, ja bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Det största orättvisa som en människa kan göra, det är att han gör kyrk med Allah. Det är därför Allah säger i en annan hadith, ana wa ibn Adam fi sha'nin azim. Jag och Adams barn, vi har en stor situation. Khayri ilayhim nazil wa sharruhum ilayya sa'id. Yaquluna anna li walad wa ma yanbaghi lillah an yakuna lahu walad. Allah säger, de säger jag har en son, jag har en barn, och det är inte accepterat, det är inte möjligt att jag har en barn. Allah subhanahu wa ta'ala säger, وقالوا اتخذ الرحمن ولدا i surat Maryam. لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتتشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا. Det är inte tillåtet. Så att göra kyrk, att lägga någon vid sidan av Allah, det är det största som man kan göra av synd. Största katastrof. Ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'ir. Profeten säger, ska jag inte tala om för er det största av alla stora synder? Vad, ya Rasulullah? Först, ash-shirku billah. Att lägga någon vid Allah. Det är därför det är en lätt sak. Ni för tiden muslimer, miljoner, de fastar nu exakt som vi fastar, och sen de går till Badawi och ska bryta fastan där, eller går till i Somalia Eid al-Rus som det heter, och i Egypten de säger Badawi, en annan land de säger Khadr, de tror att det han finns, och så vidare. Det här är det största av alla stora synder, att komma till Allah subhanahu wa ta'ala med shirk. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger, jag har gett dig livet och döden som en prövning, och jag är aziz. Aziz. Aziz ifrån shirk. Aziz ifrån att lägga någon vid sidan av honom. Aziz ifrån att tro att Allah subhanahu wa ta'ala och hasha lillah, att han har brist i någonting. Och sen säger Allah, ghafur. Förlåtelse. Ge dig förlåtelse. Vad än du gör. Wallahi, kanske din far eller din mor, om du gör vissa synder, de aldrig förlåter dig. Naam. Abdullah ibn Umar. Han hade en son. Och det här är återberättat i Abdullah ibn Umars biografi. Han hade en son, Abdullah ibn Umar.
Så en gång hans son och Abdullah diskuterade. Så Abdullah ibn Umar sa, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa 1, 2, 3. Han berättade en hadis. Så sonen sa, men far, Umar och Abu Bakr, de sa så. Så Abdullah ibn Umar sa, jag säger till dig, profeten sa, du säger till mig Umar och Abu Bakr, wallahi jag ska aldrig prata med dig tills jag dör. Och han pratade aldrig med honom tills han dog. Han bojkottade honom tills han dog. Och det är hans son som han älskar, subhanallah. Men kolla hur en pappa eller en mor, det kan vara att du gör någonting och de kan aldrig förlåta dig. Men Allah subhanahu wa ta'ala, om du gör vad som helst, han kan förlåta dig. Så må Allah subhanahu wa ta'ala, om det är någonting som är rätt som vi har sagt, gör oss ajr i det och förlåta oss för våra synder. Och vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att ge oss barmhärtighet i dunia och akhira och gör att vi blir förlåtna och skrivs bland dem som Allah befriar deras nacke nu i Ramadan, inshallah. Subhanakallahu wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.